now we've got two races done and we're starting to get good results. Next is Gothenburg. Big support from all the Volvo people. I'm looking forward to the racing. It'll be great. Det ska bli underbart med Göteborg. Det är en tight och härlig bana och de här bilarna är utmanande att köra, så att det ska bli skitkul att komma dit och släppa loss de här bilarna. Publiken, det är nära, det är en ny kurva, fräcka bilar. Det kommer bli hur bra som helst, tror jag. De delar ut lika mycket poäng, men känslomässigt så betyder det lika mycket som att vinna ett helt mästerskap. I Göteborg är det också dags för världspremiär. Då visar vi för första gången Volvo S60 Polestar. Tätare racing, mer omkörningsförfällen, 11 000 sittplatser och närmast är väl 3 meter från bilarna och så är det 23 rader högt. Juni i Göteborg City Race. Vi ses där.